51 51. 51. خرید مایحتاج Uträtta ärenden. Uträtta ärenden. من میخواهم به کتابخانه بروم. Jag vill gå till biblioteket. Jag vill gå till biblioteket. من میخواهم به کتاب فروشی بروم. Jag vill gå till bokhandeln. Jag vill gå till bokhandeln. من میخواهم به کیوسک بروم. Jag vill gå till kiosken. Jag vill gå till kiosken. من میخواهم یک کتاب به امانت بگیرم. Jag vill låna en bok. Jag vill låna en bok. من میخواهم یک کتاب بخرم. Jag vill köpa en bok. Jag vill köpa en bok. من میخواهم یک روزنامه بخرم. Jag vill köpa en tidning. Jag vill köpa en tidning. من میخواهم به کتابخانه بروم تا یک کتاب به امانت بگیرم. Jag vill gå till biblioteket för att låna en bok. Jag vill gå till biblioteket för att låna en bok. من میخواهم به کتاب فروشی بروم تا یک کتاب بخرم. Jag vill gå till bokhandeln för att köpa en bok. Jag vill gå till bokhandeln för att köpa en bok. من میخواهم به کیوسک بروم تا یک روزنامه بخرم. Jag vill gå till kiosken för att köpa en tidning. Jag vill gå till kiosken för att köpa en tidning. من میخواهم به عینک فروشی بروم. Jag vill gå till optikern. Jag vill gå till optikern. من میخواهم به سوپرمارکت بروم. Jag vill gå till stormarknaden. Jag vill gå till stormarknaden. من میخواهم به نانوایی بروم. Jag vill gå till bageriet. Jag vill gå till bageriet. من میخواهم یک عینک بخرم. Jag vill köpa glasögon. Jag vill köpa glasögon. من میخواهم میوه و سبزی بخرم. Jag vill köpa frukt och grönsaker. Jag vill köpa frukt och grönsaker. من میخواهم نان صبحانه و نان بخرم. Jag vill köpa småfranska och bröd. Jag vill köpa småfranska och bröd. من میخواهم به عینک فروشی بروم تا یک عینک بخرم. Jag vill gå till optikern för att köpa glasögon. Jag vill gå till optikern för att köpa glasögon. من میخواهم به سوپرمارکت بروم تا میوه و سبزی بخرم. Jag vill åka till stormarknaden för att köpa frukt och grönsaker. Jag vill åka till stormarknaden för att köpa frukt och grönsaker. میخواهم به نانوایی بروم تا نان صبحانه و نان بخرم. Jag vill gå till bageriet för att köpa småfranska och bröd. Jag vill gå till bageriet för att köpa småfranska och bröd.